Låglan förklarar världen för dig. Vem var Johannes, evangelisten? Vad kommer du lära dig? Du kommer få reda på vem Johannes var, både ur ett religiöst perspektiv och ett historiskt perspektiv, och varför han är bra att känna till. Vi börjar med det religiösa perspektivet. Johannes var en av Jesus 12 apostlar, det vill säga hans närmaste medhjälpare. Och enligt Johannes evangeliet så var Johannes Jesus älsklingslärjunge, alltså Jesus favorit. Och han blev fängslad troligtvis på ön Patmos, som var en romersk fängelsekoloni. Och han avbildas med en örn som symbol. Om ni kollar noga på bilden så kan ni se här att framför Johannes, mellan hans ben, så står det en örn på bilden. Och han firas den 27 december. Och det, vem var då den historiska Johannes? Vi vet egentligen inte vem det var, precis som med de andra författarna till evangelierna. Man kan se att det är en viss skillnad mellan några texter, som man brukar säga att den religiösa Johannes anser man vara författare till. Men om man kollar ut i ett historiskt perspektiv så är det inte så. Så det är mellan Johannes evangeliet och Johannesbreven och Uppenbarelseboken. I den religiösa traditionen så brukar man säga att Johannes har skrivit alla de här tre texterna. Men om man kollar utifrån ett språkligt vetenskapligt perspektiv så är det här stor skillnad med de här texterna. Så de har troligtvis olika författare och inte samma. Men precis som alla andra texter i Nya Testamentet så är de skrivna på grekiska. Vad handlar då Johannes evangeliet om? Jo, det handlar om nyckelscener från Jesus liv. Och enbart om den vuxna Jesus. Johannes bryr sig inte om någon barndom, beskriver inte det överhuvudtaget. Utan han använder sig istället av grekisk filosofi, som var väldigt modernt på den här tiden när evangeliet skrevs. Och begreppet logos, som betyder ordet. Så Johannes evangeliet börjar med att beskriva att ordet fanns till, vilket var någonting man oftast pratade om i den grekiska filosofin vid den här tiden. Och sen säger han att ordet då blev till Jesus. Johannes evangeliet har även varit väldigt viktigt för att komma fram till treenighetsläran inom kristendomen. Och Johannes poängterar kristendomen i kontrast till judendomen. Om vi jämför då med Matteus, som sammankopplar judendomen med kristendomen genom att bygga vidare på judiska traditioner, så skriver Johannes att det här väldigt tydligt att det här handlar om en ny religion, ett nytt sätt att tro och tänka. Och Johannes skrevs nog cirka år 90 efter Kristus, och det gör det till det troligtvis det äldsta, eller nyaste menar jag, evangeliet. Det är alltså det som skrevs sist av dem som finns i Bibeln. Tack för att du valde att kolla på hela klippet. Om du gillar, glöm inte att trycka på knappen gilla, kanske även prenumerera för att se fler klipp. Eller välj något av följande klipp att titta vidare på. Ha det bra och tack för mig.